Hej och välkomna tillbaka till Fottet igen. Äntligen! För lite över ett år sedan så var lag Redstoners och lag Designers här och tävlade om Fottets skatt. Den här gången har vi två nya lag som ska gå igenom helt nya utmaningar i Fottet och kämpa om vinsten i skattkammaren. Och den här gången har vi även fått förstärkning uppe i tornet. I det vita laget har vi Matte Haxio tillsammans med de två återvändande deltagarna Stamsite och Lindblom. Vi kommer vinna och de kommer förlora. Absolut. Alltså det här, vi har redan segern. Det är ingenting att diskutera. Vad har du redan? Men varför har du inte sagt någonting? Var du redan har vinsten? Varför står vi här då? Liksom? Vi kan ju bara gå hem. Det är sant. Vi går hem. Ja, vi går hem. Ja. Hej då. I det svarta laget har vi tre helt nya deltagare som består av Nicky Loppan, Kanto och Mr. Hoffi. Ja, jag har bara en sak att säga. Följ oss för Winner POV. Det kan jag säga. Alltså, vi förlorar laget och det visar sig igår att förlorar laget vinner alltid, så att det... The underdogs, yo! Ja, vi kommer 100% vinna, vi kommer sopa banan med vita laget, liksom, ja. Han var kul att göra. Hallå och välkommen till Fotbegärd. Tja! Tackar. Allt bra med? Tack så mycket! Ja, självklart. Okej, så jag ska göra en liten genomgång vad som kommer hända här då. Så vi kommer börja med att samla nycklar i olika rum, celler. Och därefter sen så kommer vi gå över till dueller där vi ska samla ledtrådar. Och sen, och ni kommer behöva då de här ledtrådarna i skattkammaren sen för att lyckas lista ut ordet då. Så alla är med på vad som kommer hända? Mm-hmm. Ja. Mm. Yes. Ja, det är bra. Okej, men då tycker jag vi kör igång. Så då vill jag ha med svart lag då. Okej, kom här. Hör du det, Matte? Ja, jättelångt, vi hörde igår. Ja. Okej, okay. Så här inne så behöver jag ha någon som är ganska bra på att leta genom lådor. Försöka hitta items. Jag gillar ju att sortera, jag är rätt van med det. Så. Ja, let's go Nikita! Okej, okay. Så ja. Nikita kör. Ja. Okej, okay. Yes. Då har du 2 minuter på dig. Vad ska jag hitta? Du ska hitta dirt block som du ska sätta i en tub. Och när du har satt dit ett block där då, så trycker du på spaken för att, eller knappen för att flytta blocket. Och du kommer se vad nyckeln är där inne också. Okej. Okay. Okej, okay, är du redo? Ja. Okej, okay, 3, 2, 1, kör! Oh. Jag fick hitta det själv. Ja, ni kan ju se här igenom. Och så kan du kolla tiden här också, så ni kan, om ni behöver kalla ut Nikita. Ja, funkar det här på riktigt? Ja. Var ska jag sätta blocket? Ja, det är tid sånt va? Ska jag klicka på den här knappen eller? Leta upp alla block innan du klickar så sparar du tid. Så du slipper springa fram och tillbaka. Så bara leta upp alla. Ja, jag tänkte, för jag har kollat alla innan där nu så att jag har ett block på mig. Det var ett block, oj. Tänkte så man kan se hur många man behöver. Hey guys. Fienden. Nej, jag har ingenting på er. Så jag tänkte att han kunde lika gärna gå fram. Go Nikita, go. Nu har jag kollat igenom allt tror jag. Men ja, ska jag klicka på den här knappen då och placera dem här sen? Ja, du ska trycka ut nyckeln. Ja. Nyckeln ska ut. Ja, men jag vet inte hur redstone funkar. Får ni hålla koll på tiden? Ja, du har 2,5 stack kvar alltså. Av 5. Då har jag någon tunna inte hittat. Det kan finnas lite tunna och lite gömda. Ja. Kolla igenom stärsen, släpsen och så. Oj! En till! Du skulle nog kanske kunna ta den kanske, jag vet inte.
Ska jag slå ska på man slå den? Sönder nycklarna eller? Ja, precis. 20 block kvar. 20 block. Du måste skynda dig. Du måste skynda dig. Jarro! Oh, det var... Jarro! Det var inte svart, mycket typ. Svart, typ, svart, typ, svart, typ. Svart, typ, svart, typ. Du kan inte komma... Jarro! Hej! Det är ju så vart snart in på mig. Man har ju rummet samtidigt. Ja, alltså det var ju inte så svår utmaning. Det var bara att kicka igenom alla lådor och sen ta blocken. Men det jobbiga var ju att veta hur många block man skulle hitta. Så här vill jag ha någon som är duktig på att kanske putta saker, hålla saker i balans. Och... Inte jag. Kanske jag. Om jag kör ja, om ingen annan tar det så kan jag ta den. Ja, nej. Ja. Du kör på den. Kan man köra? Okay. Ja, okej. Okay. Ja, okej, 2 minuter. Är du redo? Är det bara det enda beskrivningen vi fick? Ja, just det. Bara putta saker. Ja, men du, den är ganska självklart. Du kommer nog förstå när du kommer in. Ja, okej, okay, okej. Okay. Okej, är du redo? Ja. Okej, 3, 2, 1, kör. Let's go! Okej, Oh, okej. Okay. Okej. Okay. Det här klarar du, jag lovar. Det här... Det här är sketchy, alltså. Ja, men du har det här, jag lovar. Hur lång tid har man på sig? 2 minuter. Ja, en stack bort i alla fall. Okej, okay. Trilla inte ner nu, din jävel. Trilla inte ner nu, din jävel. Du har kommit långt. Hoppa ner, hoppa ner. Hoppa ner, defensivt. Ja. Rätta till, upp. Sväng. Ingen press, kör bara hårt. Åh jävlar vilken sväng. Åh jävlar vilken sväng. Det går så fort. Åh jävlar. Ja, vänta. Har du... Kör på. Okej. Okay. Nej. Det är lugnt. Jag tar detta. Jag måste in på den här. Nej! Oh. Vänta, får jag göra om då? Ja, det får nej, jag. Men du har ingen tid. Du har ingen tid. Speedrun. Nej! Ni får ju kalla ut den också. Du springer ut. Okej. Förlåt för det. Det är ingen fara, vi hade inte klarat det heller. Ni klarar inte det, men vi försöker med nästa då. Yes. Ja, det gick inte så jävla bra. Jag hoppas på att jag kunde ta den där jävla minecarten med tanke på att jag bokstavligen bygger minecart-grejer. Men det var svårare än vad jag trodde och fan, jag är ledsen för laget alltså. Jag älskar dig ändå. Tack så mycket. Då behöver vi en i varje lag som ska upp till tornet och få en gåta. Marco, jag tycker det låter som dig. Vem ska köra på? Vem är smartast av oss? Bästa gåta. Du? Jag vet inte. Vad är det jag? Det är mellan er två. Mellan oss två? Ja, jag är. Men jag kan sticka upp. Ja, du kan sticka. Ja, men Lind, jag skickar upp dig. Det är lugnt. Du skickar upp dig. Okej, Lind från vita laget. Och vad känner ni i svarta laget? Vi valde han det här Mr. Hoffy här. Ja, men ni kan följa med mig. Så är det uppe i tornet. Marco! Hallå där. Hallå där. Jag har en gåta till er. Ifall ni tror att ni kan svaret på gåtan så är det bara att ringa den här klockan här för att bevisa att ni kan ett svar. Okej, är ni redo? Ja. Okej, här har vi gåtan. Om en kartong ägg går på 14 kronor, vad går då en kyckling på? Okej, Hoffy? Ja, det är väl den benen antar jag. Ja, rätt. Hej! Hoffy, fallit! Ja, tackar. Let's go. Tackar.
här behöver jag någon som är snabbtänkt. Kan vara bra att hitta saker igen. Varför kolla lite mer? Du var bra på det där, sorry. Ja, jag är inte snabbtänkt, men hitta saker kan jag göra. Mark, är du snabbtänkt? Alltså det, jag vet inte. Det är... Du är en sån där smart person. Vill inte du testa? Nej, jag är inte snabbtänkt. Marco, du är sån där smart person. Du pluggar och sånt. Ja, men ska jag försöka igen alltså? Ska jag bort mig helt när jag liksom är på topp? Okej. Men jag kan, jo men vi kör. Varför kör? Okay, vad ska jag göra för någonting? Du ska leta efter saker, så kan vi säga. Okej. Ja, det var inte så mycket. Är det då? Ja. Okej, 3, 2, 1, kör. Kom igen, Marco. Let's go, Marco. Okay. Let's go, Marco. Så du ska försöka på något sätt öppna den dörren där inne. Hitta nyckeln. Kolla. Eller vad det nu är. Försök kolla runt där. Ja, så kan man också göra. Aj, fuck. Jag ser ju inte ner där. Alltså. Alltså. Oh! Hittar han. Snyggt. Gamer? Får man gå bort saker för här är en massa cobweb som jag inte vill ha? Ja, om du kan så... Ta bort det. Och vad långsamt det går. Herregud, när det var inte natten. Ja, Marco, hitta nyckeln. Alltså här är ett till rum här, jag inte, alltså här är cobblestone i vägen. Har du hittat någonting som du kan göra så att du kan ta dig över där? Jag är bara så pinnar. Stege. Kräften stege. Ja, det är sant. Hur mycket tid har vi? Typ en stack kvar. Två stacks menar. Ja, men då är det lugna puckar alltså. Jag vet inte hur man behöver en stegen, så jag får ta och köra nu alltså. Jag tror det kan finnas även stegar där inne som du kan hitta. Tror jag kollat igenom alla lådor. Ja, där okay, det var en steg i lådan. Ja. En stege. 45 kvar. Åh! Pickaxe! Oj, här är obsidian! Ja, du har en pickaxe där som du... Kom igen! Kämpa på, du är stark. 30! Du kan slå sönder. Åh, fy! Okay, 20. Kanske jag snart kallar det han. 15, 14, 13, 12, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Nej. Nej. Nej, tyvärr. Oh shit. Vad gör du? Hur får vi ut han? Så ni kan offra en nyckel för att ta ut honom. Nej, det är inte lätt. Det är inte lätt. Vill du verkligen, det är en fråga. Ska vi köra så? Vi kör en runda utan. Och ja, sen kan vi ta och sträffa utan och efter det. Förlåt Marco, jag känner mig dum. Men vi vill inte jag håller med er alltså. Jag håller med. Vi vill hålla nycklarna för vårt team. Nycklar blir värd än dig, Hoppy. Du är ett bra del av teamet, men du ska vara i ledtrådarna. Och då ska du vara utvilad och uppvärmd så du kan ta alla ledtrådar. Ja, vi gör det här för dig, Hoppy. Nej. Så i den här cellen så behöver jag någon som är ganska bra på precision. När det kommer att träffa liksom Memorison. Mm. Eller? Vänta, vad då för något? Vill du ta den, Matte? Ska vi köra den här? Okej, nu får jag pressa. Okej, vi kör. Nu kör vi. Pressa dig själv! Ja. Okej, så du ska trycka på knappar. Och knapparna kommer liksom vara på lite olika ställen. Så du ska liksom ta dig upp genom en stock, kan man säga. Och någonstans runt, alltså längst upp i rummet så kommer nyckeln vara. Jag tror det kommer... Så jag trycker på alla knappar jag ser. Ja, precis. Men du ska även göra det i en viss ordning så att du kommer upp liksom till taket. Okej. Okay. Yes, är du redo? Ja. Okej, 3, 2, 1, kör! Okej, okay, vi har varit... Du kan klara det. Vänta nu. Okej, du ska hoppa upp. Nej, wait. Vad är det här nu? Du har knappar på vänster sida också, så... Du ska trycka på höger. Vänster. Nej, det här kommer inte jag klara. Så här duktig inte jag. Jo, det här kommer jag. Du klarar det. Du var ju för fan uppe. Kom igen, Matte. Nej, okej. Kom igen, Matte. Du klarar detta.
Nej, nej. Glöm inte att kolla också vad nyckeln är så du vet exakt vad du ska göra när du väljer upp den. Ska jag hoppa upp där? Ja. Okej, okay, wait, jag testar F5. Det här kan jag inte... Ja, nej. Du måste croucha när du hoppar upp där också. Nej, okej, okay, det här var jättekrångligt. Nej, okej. Okay. Jag fokuserar på det där. Åh, oh, det där har du nästan. Va, du kommer klara detta, Vatte. Tid. Kämpa. Nästan. Okej, testa igen, testa igen. Du har det. Och sen var... Nej! Kör igen. Kör. Jävlar alltså. Nu är jag nära. Nej, jag håller koll på tiden också. Ja, vi har koll. Shit. Nej, Matte, du behöver komma ut. Ja, synd. Ja. Men det var väldigt nära ändå. Det var ju liksom där uppe ändå. Ja, det var sjukt nära. Ja, okej, okay, men vi kör på nästa då. Mm. Yeah. Alltså, det gick bra. Det gick bättre än svarta slag, för de fick ju en i fängelse. Men jag var nära. Men jag ändå nöjde min insats. Så då är det dags för en duell. Och här är det att man kan säga att det är lite PvP. Ni ska knuffa ner varandra från en stång. Så vem kör vi från varje lag? Kanto, vill du köra? Jag ska köra. Ja, för jag är sämst på PvP. Lin, vad kör vi? Ja, men ja, absolut. Let's go, Lin. Okay, Lin mot Kanto. Let's go, Lin. Kommer jag slå hårt nu? Ja, rå. Så, ni ska stå. Oh. Ni ska även få en grej här. Ni ska få varsin skölda så ni kan även blocka slagen om ni skulle vilja. Ja, oh, min potion. Okej. Så nu står reglerna då, va? Ni ska liksom få ner varandra. Och då får ni en poäng då. Och vi kör bäst av 5, tycker jag. Okej. Okay. Absolut. Okej. Okay. Är ni redo? Yes. Ja. Då kan ni börja gå ut och slåss. Kämpa, Lin. Ta det lugnt och säkert. Kom igen. Slir honom. Kom igen. Hey, oh. Oh. Team Svart. Jag kan inte fasta på det. Oh, jag måste äta. Ja. Yes. Då kan du gå ut igen och slåss. Kom igen, Kanto. Du kan igen. Jag lyser samma sak. Du tar detta, Lin. Kom igen, Kanto. Kanto, andra poäng. Team Svart. Matchpoäng nu för Kanto. Då kan ni gå ut och slåss igen. Kom igen, Kanto. Gör det här på Hoffi. Oh. Tänk på Hoffi. De vittlar Ja, bra, Lin. Okej, 2-1. Då går ni ut och slåss igen. Kom igen, Kanto. Tänk på Hoffi. Åh, Lin, du tar detta. Tänk inte på Hoffi då. Du har fått in det nu, Lin. Ja. Kom igen, Kanto. Lin. Du måste ha den där snygga nyckeln. Åh, jävla bra, bra, bra! 2-2 lyser nu. Det är spännande. Taktiken nu. Kom igen nu, Lin. Du tar den sista. Okay. Är det en kvar? Ja, det är 2-2 nu. Så den som vinner nu vinner en nyckel till sitt lag. Ja. Då kan ni gå ut nu. Kan inte du ha det här? Kom igen, Lin. Kom igen, Lin. Åh, Lin! Lin. Nej, alltså. Lin vinner. Kanto. Var du PvP-mästare, sa du? Men det är bra, vi kan mästa. Det är ju inte lätt när han har kill over. Jag tyckte det gick jättebra. Jag var väldigt nervös när det stod 2-0. Men jag lyckades ändå rotera det helt och hållet. Jag är riktigt nöjd med min insats. Ja, jo, alltså det gick bra. Alltså. Det var väl lite så. Liksom, först vann jag 2-0 bara för att visa liksom, att jag är nog den bästa PvP:aren i hela världen. Och sen gick det ju så att jag tyckte synd om det vita laget, för de hade inga nycklar.
Jag ville liksom vara snäll mot dem, så här visa att jag är en människa också. Så här vill jag ha någon som är snabbtänkt, som kan vara bra på matte. Ja, tydligen är det jag. Okej, du är bra på matematik. Vi säger det. Vi skulle ha en taco här. Okej, så när du kommer in dit så kommer du se ett tal på en tavla. Och Kanto kan ju hjälpa till också och ropa här ute. Men du ska hämta en pickaxe. Och framför dig sen så kommer du ha 5 obsidianblock med varsitt alltså en siffra. Och då ska du hugga det blocket som ni tror är det rätta svaret på det talet. Okej. Okej. Är ni redo? Kanto, du måste hjälpa mig. Ja. Då kör vi då. 3, 2, 1, kör. Nej. Ett tal här. Ja, är det här talet? Okej, där har du alla siffror då. Okej. Sen där inne har du pickaxen med det talet då. Och Kanto kan ju vara med och köra och räkna också. Men va? Det här går inte att räkna ut. 17 gånger 89. Jag har inga papper. Jag måste hitta papper. Det där är när... Alltså jag kan inte gånga tabellen längre. Det är ju 800. Sen 10 gånger 9 är 90. 7 gånger 8 vet jag inte vad det är, för jag kan inte det. Har ni en gissning så skulle ni kunna gissa också på någon. Så. Just det, kan inte du få kolla tiden också? Ja, just det. Ja, 45 blocks kvar du. Det var 76. Nej, vänta nu. Nej, nu tänker jag fel. Vänta. Vad sa jag? 8 gånger 8 är... Jag vet inte. Ta ett block bara. Ta ett block bara, du hinner inte. Men det är 890, mer än 890. 10 kvar. Du måste springa ut, springa ut, springa ut, springa ut, springa ut, springa ut! Jag har en pickaxe med mig, men... Ja, du skulle bara taget där kanske. Ja, den kanske var egentligen lite för svår för den tiden kanske. Det är definitivt. Då behöver jag någon som är bra på timing. Kanske lite parkour skills också. Kan vara bra. Aha. Vem kör? Vem är det som har spelat på parkour-servern mest? Ni tycker att ni ska vara sådana, va? Hallå? Okej, okay, ja, det blir väl jag då. Marcus, du kör? Ja. Yes, okej. Okay, så det kommer att komma ut lite block från väggen. Och du måste ha bra timing och liksom hoppa på blocken innan de åker in igen. Och nyckeln, den kommer du se lätt vad den är någonstans. Så ja. Okej. Okay. Är du redo? Japp. Yep, kom igen nu. 3, 2, 1, kör! Men den är igång nu? Shit! Shit! Det här känns mer som att det är random ifall jag klarar det inte. Man ska runt andra sidan. Hoppa direkt när det första blocket försvinner, va? Sådär, ja. Nej! Nej! Fan, jag var fan nära där. Man kan tänka igenom. Okej, fan. Okej. Har du aldrig koll på tiden då? Yeah. Du klarar det här ändå. Du vet att jag på dig, så det är gott om tid. Man är så jävla stressad alltså. Ja, men har gott om tid. Ja. Det var för lugn. Ja, du... Nej! Fan, det är så nära väggen alltså, fy fan! Kom igen, du har gått långt. Nej, så är det lågt i tak! Skojar du mig? Det där är fan elakt alltså. Du har fortfarande tid. Alltså. Ja, lite mindre än 2 stacks. Okej, då kan vi ta det lugnt en gång till då.
Nej. Men du har det här ändå. Du har allt på det ungefär. Vi ropar när du ska ut. Alltså den där är svår det här hoppet alltså. Oh. 30 block kvar. Oh. Nej, kom ut. Fy fan. Ja. Ja. Det var typ 20 block kvar. Shit, jag dog nästan till mig. Jävlar. Alltså jag tyckte att det var bra. Det var jävligt bra faktiskt. Jag tyckte att det gick jäkligt dåligt, men det var bra. Så själva banan var bra, men det gick inte så jävla bra för mig. Men det var bra annars, så det var bra i braheten liksom. Och sen det dåligt då. Ja. Då är det dags för miniduellerna. Och vi ser att Hoffi är tillbaka igen från fängelsehålan. Och men vi ser även också att det är en mindre man i svarta laget. Vad har hänt med Nikita? Jag är rätt säker på att vita laget har någonting att göra med det. Men och jag tror att det var poison. Va? Vi skulle aldrig gjort någonting sånt. Jag tror att vita laget har förgiftat henne. Bara för att de visste att vi vann. Jag är bara säker. Ja, men Nikita kände sig lite sjuk. Så hon kunde tyvärr inte vara med nu. Okej, men då kommer vi köra tre olika minidueller. Så jag vill få fram en i varje lag som ska köra den här duellen då. Ja, vem vill köra? Ja, alltså jag har kört två stycken. Så jag känner att det blir någon av er. Jag har kört vad är det för duell? Som har jag har också... Nej, jag har kört två. Jag var uppe till tornet också. Vad ska jag köra då? Ja, då är det du. Det är jag. Jag kommer förklara duellen snart. Ni får välja fast. Ja, men Hoffi, du har ju varit i fängelset och sånt. Du har blivit hård att skaffa tatueringar och grejer. Ja, okej. Yes, då kan ni komma upp här. På varsin sida. Så ni ser alla de här färgerna här. Så ni kan bestämma om vi kan bestämma att Matte kan vara längst ner, raden längst ner, och Hoffi är längst upp. Så jag kommer lägga ut en färgkombination i mitten raden, och den kommer synas i 5 sekunder. Och fan. Sen ska ni lägga ut exakt samma kombination som den färgen då. Och den som har första felet från vänster förlorar. Okej, är ni redo? Mm-hmm. Ja, då börjar jag lägga ut kombinationen nu. Här är klockan igång. Så, då kan ni börja lägga ut era kombinationer. Är det inventoriet eller i lådan? I lådan. Ska vi göra det en åt gången, eller? Nej, ni kan lägga ut direkt liksom alla. Och så kommer vi ta block för block sen. Fan. Panik. Jag vet inte om det... Nu kommer jag inte ihåg mer. Kopia. Du har detta, Matte. Nu kommer jag kopia. Nej, jag har... Jag tycker att om du kopierar och Matta Axelsen har rätt, då tycker jag att han ska vinna. Ja, men jag var inte lika snabb bara. Långsam. Okej, så Hoffi var längst upp. Ja. Ja. Då börjar jag lägga ut. Fan. Nej, jag känner på mig. Du har gjort rätt, Matte. Har jag? Jag tror det, eller jag hoppas det. Inte ens. Nej. Jag gjort rätt, för det är en vit i slutet. Nej, då var det inte vit, det var en röd. Trodde jag. Yeah. Tack så mycket. Då har ni fått en nyckel då.
Ja, okej, okay, då kommer jag behöva en till från varje lag. Vad kör nästa? Lind. Okej. Okay. Jag blev framkallad. Är Lind? Ska... Nej. Nej. Det kommer gå skit alltså. Du kan ta detta igen, Lind. Du har mött honom innan. Ja, just det. Ja, tjena, den här gången ska jag inte låta dig vinna. Ja, okej, okay, okej, okay. Mm. Vi säger ja. Då är det tre i rad ni ska köra. Oh, vill ni... oh, min specialitet. Vem vill vara guld? Tackorna, vem vill vara iron? Jag kan ta guldet. Ta hem guldet, Lind. Oh. Ska vi singla slam till de som börjar? Eller? Det låter väl bra. Yes, så då är det Lind som börjar. Så då kan vi... Kan Lind börja? Mm. Sen när ni har lagt ut alla tre så får ni flytta en. Hohohoho! Du tar detta, Lind! Yeah! Vad tänker du verkligen? Är det bästa att säga? Nej, det är inte. Lind vann den. Det här är det bara. Härligt! Fler nycklar! Då vill jag ha en till från varje lag. De ska köra den sista duellen. Ja, då kör jag den. Ja. Let's go. Oh, hallå där. Hej ho. Slå han. Bra. Slå tillbaks. Så som ni ser så har vi pinnar här. Så ja, jo. Ni får ta en, två eller tre pinnar åt gången. Och så ska ni ta pinnar tills det är en pinne kvar. Och den som behöver ta den sista pinnen förlorar. Mm. Okay, så ni förstår ni reglerna? Japp. Ska vi singla slant igen om den som börjar? Ja, är det. Kom igen nu, Hoffi. Där har du. Ja, där. Och det är Hoffi som börjar. Jarro, Hoffi! Yes. Då tar jag då. Ja, och då får ni får väl också säga när ni är färdiga också. Ja, jag tog tre, så... Tre. Ja, du tar där nere från Smantica. Jobbar du är. Måste jag det krångligt för dig? Vad finns du? Ja, tre. Tre. Ja, men fan. Ja, alltså. Gärna klarar inte av det här. Kom igen, Offi. Fokusera, Offi. Jo, är det här att rearrangea dem? Vad fan, det borde inte vara till. Vad som händer nu? Jag är klar. Ja, ah, okej. Okay. Jag är klar. Jag är klar. Ja, jag har tagit efter. Ja, okej. Tre. Mm. Kom igen, du var smart nu. Ja, men det är jag. Det är, ja. Jag är klar. Sådär. Det är klappart och klart, bror. Det är svårt. Mm. Marcus. Ja. Jag är klar. Nice. Så. Wait. Jarro! Jarro! Vad har fel? Åh, oh shit, det låg en till där. Och nu tog jag det. Ja, men... Nej. High five, Hoppy. High five. Hey, high five, bror. Nu är det så här. Att det vita laget har tre nycklar. Och det svarta laget har tre nycklar. Och så... Därför kommer vi behöva köra en till miniduell för att detta ska avgöras. Alltså jag känner att jag har varit värdelös hela den här matchen, så vi borde nog inte lita på mig igen. Så någon av er två i alla fall. Du är jättebra. En från varje lag då? Vem tar vi? Jag tycker ändå att vi kan ta Matte, eller? Ska vi ta mig? Matte, du är bra. Jag är bra, nu kör vi. Vad ska vi göra? Jag är riktigt bra. Ja, jag vet inte, de säger. Han är så där lurig fax, han säger ingenting alltså. Ja, exakt. Sån lurig fax, kraftan. Ja, precis. Ja, du kör. Ja, jag kommer upp här och ska försöka lura mig alltså. Ja, och så det är Matte mot Kanter då alltså. Jag kommer så vinna. Nu är det Sten sagt på som ni ska köra. Det var kul, det här är jättekul. Okej, okay, så. Det.
Och jag tycker här kör vi bäst av fem. Är ni redo? Ja. Ja. Okej. Så 1, 2, 3. Oh. 1, 2, 3. Nej. 1, 2, 3. Oh. Nej. Matte, första poängen. Defense. 1, 2, 3. Nej. Oh. Nej. 1-1. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Nej. Det är jämnt. 1, 2, 3. Nej. Arro. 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 Det är 1-2 då. 1, 2, 3. Oh. 1, 2, 3. Nej. Så då vann jag då. Ja. Eller? Ja. Eller ja, okay. Var det inte 5 eller? Ja, ro. Ja, är det 5 runder? Never mind. Ja. 365. Så det betyder alltså att det svarta laget vinner nyckelkampen då. Och jag kommer berätta senare sen vad det kommer betyda. Det gick väl lite upp och ner och sådär, men i slutändan så gick det väl mest upp, kan vi säga. Det tycker jag ändå. Vi gamers här, vad ska man säga liksom? You win some, you lose some. Det gäller att spela spelet liksom, det är det som är hela... Aha, precis. Ja, exakt. You win some, you lose some, but you win the most liksom. True gamer. Liksom den som vinner mest i slutändan, det är liksom, det är den som är kungen va? Så det, det är så bra. Det var metodik. Vi kommer komma med 2 kungakronor härifrån. Precis, vi kommer rulla ut här. Alltså röda mattan kommer liksom bara woof! Och så är det bara för oss på den sen. Ja, det kommer bli gött alltså, det känner jag. High five, bro. High five. Ja, high five, high five, high five. Jag tyckte att det gick ändå riktigt bra för oss. Ni ser, ja, det är skitbra. Det gick bara dåligt för mig, men jag är jättestolt över er två. Ja, vi gick ändå våra 2 nycklar därifrån. Jag sa att det är team effort, så jag gjorde inte ens dåligt för av mig. Jag tror bara det är lite grann. Då är det dags för jakten på ledtrådar. Så då kommer... Jag behöver ha en i varje lag som ska upp till tornet och få en gåta igen. Ja, men gåta, det är du. Jag har ju upptitt förra gången, så är någon av er som vill... Ska jag ta den? Ta den. Jag tar det i vann, Linda. Ta det här. Vänta. Let's go, Hoppy! Hey. Hoppy och... Ja, Marcus. Ja. Let's go, Marcus! Let's go! Vad följer ni med mig? Hallå igen, Maxbox! Välkomna upp till en högre höjd. Här uppe kommer ni få en gåta av mig. Den som vinner gåtan kommer få en ledtråd till framtiden. Om ni tror att ni kan svara på gåtan, så är det bara att slå den här klockan. Är ni redo för att få gåtan? Yep. Du hörde mig förut, men kommer att höra mig igen. Sen dör jag, tills du ropar på mig igen. Vem är jag? Marcus? Va? Ekot? Ja! Ja! Oh! Ja! Tack så mycket för den där osynliga gåtan. Här är den. Jag hittar den, eller? Åh, jag visste det. Jag bara kände... jag vill se igen. Yes, då är det dags för en ny utmaning för att få en ledtråd. Så här ska ni klättra upp för på muren av fortet. Så vem känner i varje lag att de vill klättra? Jag ser att Matte verkar vara väldigt energisk. Det är en bra fråga. Är du bra på parkour, Matte? Jag vet inte, kanske. Hade du kunnat klättra tillräckligt bra för att se Maxbox där uppe säga hej? Ja. Absolut. Okej, men då drar vi in det. Let's go. Oh, Matta. Ja, hejsan. Let's go.
Är det matte, Hoffi? Ja! Ska jag bara här? Ja, ni får välja vilken sida. Och ni får klättra upp liksom, så att ni båda är jämn höjd. Liksom, så att det inte blir liksom, orättvist. Yes, okej. Okay. Är ni redo? Ja. Okej. Okay. Mm. 3, 2, 1. Kör! Kom igen, Matte. Du klarar det här. Du tar detta! Nej! Nej! Kom igen, Hoffi! Hoffi! Go, Hoffi! Go, Hoffi! Go, Hoffi. Jag ställer mig här nu. Dra ner vatten, kom igen! Är det dags att ta bad? Död, om man faller ner så är det faktiskt mindre väg för Hoppe än vad det är för Matte. Matte, fel håll! Ja, just det. Jarro, Hoppe, kom igen! Då där! Nej! Jarro! Jarro! Ta det lugnt nu, Matte! Du kan ta det lugnt! Han är hela vägen ner! Nej! Nej! Jag är i vattnet! Ta detta vatten, ta det bara lugnt. Tänk på vad du gör. Där är den, ja, då måste jag... Ut tidigare. Ja, ut tidigare bara. Jag tror du måste behöver snika ut. Okej, men det här kör jag. Du kan hoppa tidigare på stegen för att den andra stegen är så nära. Så... Nej, men jag åkte bara över den. Fan. Bara. Oh, oj. Så där, Matte, upp på den. Och sen backar ja. Jag bara glider av den. Jag tror de har liksom det svarta laget lagt lite olja på dem, jag ska vara ärlig. Ja, men vi sitter över havet så det är säkert lite kelp eller sjögräs på det. Sabotage från svarta laget. Ni förgiftade våran. Ja, men pappa, det var inom reglerna. Men jag fick inte höra att vi inte skulle byta. Ja, det är klart jag hörde. Hoppy börjar komma ganska högt. Åh, kom igen, Hoppy! Kommer, Matte. Då där, Hoppy! Ta det lugnt, Matte. Så ja, du kom upp dit. Det här är ditt game, Hoppy. Nej! Nej! Så ja, Hoppy. Det här, det längsta hoppet någonsin, alltså. Herregud. Du, kom igen. Du klarar en dag det här, Matte. Kör på. Åh, Hoppy klarar det! Nej! Jarro! Hoppy! Hoppy! En ledtråd till det svarta laget. Tött ner han, Maxbog! Jag slår ner han! Jarro, jag visste att du skulle ta det här upp. Ja, alltså det är så här, parkour är en sån där grej. Stegar på väggen och sånt där, det är inte lätt. Man märker liksom ett felsteg så var man liksom ner helt. Det händer ju mig också liksom, så det är... Ja, det gick ju bra liksom. Jag tycker ändå att det är riktigt bra kämpat av Matte från den här lagen. Alltså det får jag ändå ha liksom. Ja, det gick inte jättebra. Men jag har ju faktiskt träning i vattnet när jag tränade hela vägen. Så jag hade faktiskt förlorat några sekunder på det. Men jag gjorde mitt bästa och det var typ kul ändå. Just, vi ska köra en duell till. Okej, så ni två. Ni kommer simma genom en bana och behöver gå genom en labyrint. Ja. Och till slut kommer ni komma till fängelsehålen där det kommer finnas i slutet av tunneln kommer det finnas en låda med pilar. Och eftersom att svarta laget är mindre nu så kommer gallret vara borta. Så du kan bara liksom springa rakt igenom. Det vita laget kommer kasta sina pilar till Marcus. Och sen kommer ni två springa upp till taket och lägga in pilarna i dispensern. Och sen så kommer ni behöva ha lite samarbete här där en kommer skjuta dispensern och en kommer skjuta upp pistonen så att ni försöker liksom skjuta katapult. Okej. Okay. Så jag ska åka igenom här. Okay. Och den som träffar en pil rakt på tavlan som finns där borta vinner ledtråden. Och det kan vara även värt att nämna att ta upp pilarna kommer ge en ledtråd också. Så man, den som vinner kommer få två ledtrådar. Då har alla förstått vad de ska göra. Yes. Ja. Ja, då 3, 2, 1, kör! Oj. Nej! Gå ner, Lin! Jag lyckas inte. Kanto, du leder redan alltså, du är så grym! Ja, jag är fan kung alltså! Men. Ja, det är asbra går det här alltså. Jag kan göra det här, Lin. Lin kommer hit snabbare. Åh, jag kommer drunkna här.
Va? Kanto gör bra ifrån sig. Lind, fortsätt kämpa. Ska du hitta lådan? Ja. Jag kommer. Nej, det var en lång återvändsgränd. Alltså, dina, och dina spider senses alltså. De är på topp. Visst. Matte, bort med det. Vi ska... Vilken ska vi ha? Vänster eller höger? Den här. Lägg i här. Ja, så. Och så säg till 3-2. Ja, 3-2-1 klick. 3-2-1. Men du är rätt ute. 3-2-1. Lin, du kommer ut i hans. 3-2-1. Jag tänkte att det fanns inga pilar där. 3-2-1. Oj. Ja. 3-2-1. Okej, kasta pilarna till mig. 3-2-1. 3-2-1. Hur fan kommer man upp? Här. 3-2-1. Okej, Matte, jag kommer. 3-2-1. Okej, spring. 3-2-1. Här. Okej, jag lägger i pilarna. 3-2-1. Bakklicka, spamma. Bakspamma. Nej, okej, inte. Nej, vänta. Nej, jag... Ni är väldigt nära då för att få en tur. Fan! Vad är det? Vänta, räkna! Nej, vi har hela moves! Okay. Fyll på! Kom igen, guys! Ni har fått... Träffade vi? Vi träffade! Sa du Max, vem som träffade först? Jag tror vi träffar först. Let's go! För någon som träffar. Alltså, på min sida så... jag var lite seg ut från labyrinten för jag fastnade 2 gånger i återvändsgränder. Men sen så hittade jag vägen till dig. Ja, och jag bara tog pilarna och drog upp dem till Matte. Och sen bara... Ja, vi bara jänkade. Sen bara hände det och vi bara... Ja, exakt. Jag såg inte ens pilen flyga från vår sida, så när de skrek vi vann, så trodde jag definitivt att de vann. Alltså, samma här, men sen var det så att vi vann, så det var ju självklart också. Ja, det var ju självklart vi vann. Ja, jag har väl bara en sak att säga här då. Vi vet ju att vita laget har ju meckat med den där maskinen. Ja, såklart. Alltså, det var ju någonting som inte stod rätt till. Ja, knappen var trög. Liksom. Ja. Det var inte konsekvent heller. Det var olika delays och sånt. Det var ingenting som stod rätt till där. Alltså. Ja, flera brutna pilar där inne som inte ens gick att använda. Ja, alltså de klogade ju upp hela liksom, mynningen och allting. Det kom ju inte ut någonting. Det var ju fel fart. Och det var, nej, det tycker vi dåligt ändå. Alltså, att de, tycker vi är tråkigt att se. Då är det dags för skattkammaren då. Så eftersom att det svarta laget vann nyckeljakten, så kommer de få 5 sekunders försprång in i skattkammaren. Så det ni ska göra är att ni ska springa fram till buren här framme och spamma på spakar så ni får fram guldet. Och sen så ska ni lägga det i era färges, alltså lagens färg i den här kyrkoboxen då. Och jag har lagt i blocks så att ni ska inte fylla hela den. Mm. Okej. Men när ni har fyllt upp det ni behöver fylla upp, då ska ni gissa fram ordet. Och då får ni gå fram till böckerna och läsa era ledtrådar. Och sen så kommer det finnas en lapp i lådan som ligger på marken där, som ni ska döpa om till det ni tror är svaret. Är det rätt ord så kommer en piston trycka upp eran kylker. Och då är det bara att plocka upp den. Och då springer ni ut hit och sätter dit den där. Och det första laget som sätter sin kylker på den här är vinnaren. Ja. Yeah. Mm. Okej. Okay. Ja, det ser ut som att Kanto vill ut nu så. Ja. Okej, är ni redo? Släpp ut den här. Ja. Okej, svarta laget, är ni redo? Ja. Okej. 3. 2. 1. Oh. Kör. Oh. Och där får ni springa. Ska vi köra nu för fan? Får vi ingenting? Det faller ut lite grann hos Matte här som jag tar upp. Gör det. Faller ut hos mig också? Ja. Jag har en stack i alla fall. Jag går och lämnar dig i vår. Jag gör det.
Ja, det är, vi ska skaffa 9 strax. Så det är mycket jag tänker. Varför såg jag en slime i mitt face? Kanten inte driver fan. Okej, jag har 1,5 stack. Tar du våra pengar, Matte? Jag tycker kan inte ta mina stick pengar. Stick härifrån. Nej. Just det. Ja, men ni kan ju inte ha 3 personer som står och drar i spakar, alltså. Varför kan vi inte vara det? Bara för att ni inte har en 3:e person. Fan, som ni har förgiftat. Inga bevis, precis bevis. Ja, jag har 2 stack. Nej, är det vita? Men jag har lagt i fel. Jag har lagt i fel låda. Kom nu. Nej. Vit. Jo, men där lade du den vita. Du ja, jag har lagt 4 strax i fel. Okej. Ta tillbaka det. Okej, jag vet inte. Eller? Hur mycket har du i den? Så. Ja, nu har jag faktiskt valt på mig här. Ja, vi är fulla, Kanto. Vänta, vi är fulla. Ja. Vänta, vad ska jag nu? Är vi fulla? Vi är proppfulla, trodde jag. Men inte du vill säga. Det är inte tillräckligt. Men ton av från oss. Ja, men de lag i 4 stacks fel. Jaha, då så. Men då är det. Oh, vi vann! Svarta. Vi vann! Kom! Och nu springer jag och sätter för fansen. Jag är så smart! Och ja. Svarta laget vann. Fan, det är ju lätt som helst ju! Var det riffen? Ja. Nej, jag tänkte på det ordet innan vi började. Let's go! Jag bara, det är riffen. Jarro! Uppan! Jarro! Stäng in då. Lägg den på den. Ja, men alltså, vad ska man säga liksom? Alltså det är väl det här man kallar att spela spelet, alltså. Det var därför vi var här och så. Jag sa det förut, följ våran resa för att se Winner POV liksom. Ja, alltså vi går från underdog till topdog, alltså. Det är... Ja, precis i toppen. Ja. Precis. Alltså jag tycker att vi vann ju på insidan, va? Vi skapade många vänner på vägen. Och ja, vi är ju vinnare från hjärtat liksom, istället för att bara så här cosmetics skit liksom. Ja, men precis. Ja, exakt. Om kylkar och så, utan vi har ju faktiskt oss. Ja, så vi är vinnare. Take it or leave it. Hejdå. Ja, hejdå. Glöm inte att gå in på www.twitch.tv/delimblommor. Ja, men då vill jag tacka er för att ni har varit med och ville vara med på det här eventet. Ja, det var kul. Tack själv. Det var kul. Tack så mycket. Är ni sugna på att någon komma tillbaka hit? Ja. Ja, självklart. Ja. Jag vill även tacka er som har tittat också. Så ha en fortsatt bra dag. Hej då. Hej då.